Vi ska då titta på den här första linjen, linjen A. Och då ser jag här att den här linjen den skär y-axeln vid minus 3. Så m-värdet, det är då minus 3. Sen när jag ska bestämma lutningen, alltså k-värdet så tittar jag på vad är förändringen i y-led och vad är förändringen i x-led. Och om x-värdet här ökar två steg så minskar y-värdet ett steg. Så om delta x är två steg så är delta y minus ett steg. Så det här är minus en halv. Så räta linjen för linjen a blir då minus en halv x. Det där xet. Sen då minus 3, så där har vi rätta linjen för linjen A